Så där, jag ska rita komposanterna UX och UY. Och då tittar jag på den här vektorn U. Och så sen ska jag rita den skugga, kan man säga, jag får av den här vektorn när jag projicerar den på den här x-axeln. Och då ser jag att om jag skulle lägga ner den här på x-axeln så skulle den sluta här och gå in till origo. Så där. Så det här är min ux-vektor. Och så sen skulle jag gå ner på y-axeln därifrån. Då skulle spetsen hamna där på y-axeln. Och så skulle jag... Oj, nu blev den inte så rak här. Vi ska se om jag får till det. Så där. Så där har jag min vektor u y, eller min komposant u y där.